Lyssna och se efter. Öva uttalet. Ska. Futurum. Framtid. Imorgon. Nästa. Repetition. Verb i infinitiv. Arbeta. Bo. Diska. Gå. Göra. Handla. Heta. Jobba. Laga mat. Läsa. Plugga. Spela. Studera. Städa. Tala. Titta på. Tycka om. Vara. Tvätta kläder. Futurum är lika med ska plus infinitiv. Ska bo. Ska plugga. Ska arbeta. Ska läsa. Jag ska bo i Malmö. Du ska bo i Malmö. Han ska bo i Malmö. Hon ska bo i Malmö. Man ska bo i Malmö. Vi ska bo i Malmö. Ni ska bo i Malmö. De ska bo i Malmö. De ska bo i Malmö. Vad ska du göra imorgon? Jag ska jobba. Vad ska ni göra nästa år? Vi ska arbeta. Vad ska du göra nästa vecka? Jag ska städa. Vad ska du göra nästa torsdag? Jag ska studera. Jag ska arbeta imorgon. Ska du laga mat? Ja, jag ska laga mat. Ska du laga mat imorgon? Nej, jag ska inte laga mat imorgon. Jag ska inte arbeta imorgon. Du ska inte bo i Åre nästa år. Han ska inte diska nästa vecka. Hon ska inte spela på torsdag. Man ska inte diska. Vi ska inte handla efter skolan. Ni ska inte laga mat efter jobbet. Vi ska inte jobba på söndag. De ska inte läsa på lördag. Repetition. Jag. Tycka om. Torsdag. Dag. Ska. Imorgon. Dansa. Varje. Spela fotboll. Fotografera. En kamera. 2 kameror. Jag tycker om att dansa. Jag dansar varje torsdag. Jag tycker också om att spela fotboll. Jag spelar fotboll varje dag. Jag har en kamera och jag fotograferar varje dag. Ska du spela fotboll imorgon? Ja, jag ska spela fotboll imorgon. Repetition. Vad? En dag. Inte. Bara. Vilka. Jag. Du. En måltid. 2 måltider. Äta frukost. Äta lunch. Äta middag. Äta kvällsmat. Fika. Äta mellanmål. Vilka måltider äter jag på en dag? Jag äter frukost. Jag äter lunch. Jag fikar. Jag äter mellanmål. Jag äter middag. Jag äter kvällsmat. Vad äter du? Jag äter bara frukost, lunch och middag. Jag äter inte mellanmål och inte kvällsmat. Repetition.
kaffe, te, äta, frukost. Med och till. Ett bröd, brödet, 2 bröd. Smör, smöret. En smörgås, smörgåsen, 2 smörgåsar. En ost, osten, 2 ostar. Dricka, dricker. Vad äter du till frukost? Jag äter en smörgås med smör och ost. Vad dricker du till frukost? Jag dricker te. Jag dricker kaffe till frukost. Jag dricker inte te. Repetition. Vad? Du? Jag? Till maten? Dricka? Tycka om? Nej. Mjölk. Mjölken. Vatten. Vattnet. En öl. 2 öl. Vin. Vinet. Juice. Juicen. Vad dricker du till maten? Jag dricker vatten. Dricker du vin till maten? Nej, jag dricker mjölk till maten. Jag tycker om att dricka vatten till maten. Jag tycker inte om att dricka öl till maten. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.